Sverige är sedan i torsdags i förra veckan, 7 mars, medlem i försvarsalliansen Nato. Det är en framgång för Sverige, och vi socialdemokrater välkomnar att den process som startade våren 2022 nu har slutförts. Därmed inleds ett nytt kapitel i svensk historia. Alliansfriheten tjänade Sverige väl under mer än 200 år. 200 år av alliansfrihet blev 200 år av fred. Den tog oss igenom alla krig på kontinenten under det stormiga 1800-talet. Den tog oss igenom två världskrig. Den tog oss igenom kalla kriget. Det ska vi inte skämmas för. Tvärtom. Det är trots allt det som säkerhetspolitik handlar om. Att se till att den svenska befolkningen kan leva i fred och frihet. Vi socialdemokrater har aldrig ägnat oss åt äventyrspolitik, utan det viktigaste för oss har alltid varit svenska folkets säkerhet. Och så var det också på våren 2022, när vi såg hur Rysslands angrepp på Ukraina trasade sönder den europeiska säkerhetsordningen. Och när Finland med det påbörjade omprövningen av sin säkerhetspolitiska linje, då blev det naturligt att också vi i Sverige gjorde det. Efter konsultationer med samtliga riksdagspartier, efter täta kontakter med Finland, efter samråd och många diskussioner med våra övriga grannländer så kunde regeringen under ledning av dåvarande statsminister Magdalena Andersson lämna in Sveriges ansökan om NATO-medlemskap den 18 maj 2022. Hon kunde göra det med ett brett stöd hos både svenska folket och i den här kammaren. Det var att ta ansvar för Sverige i en farlig tid. Herr talman, svenskt NATO-medlemskap gör Sverige säkrare och NATO starkare. De säkerhetsförsäkringar som vi fick av ett antal länder redan på våren 2022 förstärks nu med de försvarsgarantier som artikel 5 i NATO-fördraget innebär. Det gör i sig Sverige säkrare. Under NATOs 75-åriga historia har inget land vågat angripa ett NATO-land. Men NATO blir också starkare. Sverige kan gå in i försvarsalliansen med huvudet högt och gott självförtroende när det gäller försvarsförmåga. Vårt försvar har förstärkts väsentligt under de senaste 10 åren. Den socialdemokratiska regeringen ökade försvarsinvesteringarna kraftigt från 2015 och framåt. Vi återinförde värnplikten. Sverige blir nu ett av ett ganska fåtal NATO-länder som faktiskt når upp till NATOs rekommendation om minst 2% av BNP i militära utgifter. Dessutom fördjupade vi ju samarbetet med Finland avsevärt, vilket kommer väl till pass nu när vi inom ramen för NATO kan ta ansvar för att tillsammans försvara vår del av världen. Sverige bidrar med välutbildade befäl och soldater. Vi har ubåtar och stridsflyg i absoluta världsklass. Vi har unika förmågor att strida i subarktisk miljö. Vi är ett av få NATO-länder av vår storlek med en egen stark försvarsindustri. Sverige blir, vågar jag säga, en stor tillgång för NATO i den gemensamma försvarsplaneringen, och det ska vi vara stolta över. Herr talman, det är naturligt att det finns många frågor om vad NATO-medlemskapet kommer att betyda. Många av de här svaren får ges efterhand, men jag vill redan nu göra ett par markeringar. Det första gäller just kärnvapen och permanenta NATO-baser i Sverige. När vi ansökte om NATO-medlemskap våren 2022 så var Magdalena Andersson mycket tydlig. Sverige ska ha samma policy som Norge och Danmark har haft sedan 50-talet. Vi tänker inte i fredstid godta utplacering av kärnvapen på svenskt territorium eller etablerandet av permanenta NATO-bas. Det kvitterades av den dåvarande oppositionsledaren Ulf Kristersson, och jag hör att utrikesministern nu bekräftar det. Det är bra och det välkomnar vi. Vi har tidigare sett hur en del regeringsföreträdare uttryckt sig svajande i den här frågan. Nu verkar det klargjort och det är bra. Och där vill jag då lägga till att det naturligtvis också måste gälla efter ett DCA-avtal. Inte heller då ska vi ha några kärnvapen i Sverige. Finns det oklarheter kring det, då får vi klara ut det i så fall i riksdagsbehandlingen av avtalet. För oss socialdemokrater är kärnvapen en stark moralisk fråga. Kärnvapen är vapen som i praktiken är helt inriktade på att döda civila. Kärnvapen skadar inte bara i stunden utan långt in i framtiden. Och ett storskaligt kärnvapenkrig kan innebära slutet för mänskligheten, åtminstone med de levnadsbetingelser som vi kan föreställa oss. Kärnvapen är en typ av vapen som aldrig borde ha uppfunnits. Vårt mål är alltjämt en värld fri från kärnvapen.
Därför har vi varit tydliga från början. Sveriges anslutning till Nato får inte på några villkor innebära en risk för spridning av kärnvapen, varken nu eller i framtiden. Herr talman! För det andra. Det finns de som tror, och kanske också de som hoppas, att NATO-medlemskapet ska innebära att Sverige tystnar i utrikespolitiken. Det vill jag också starkt markera mot. NATO är ett försvars- och säkerhetspolitiskt samarbete, inte ett utrikespolitiskt. Det finns ingen gemensam utrikespolitik för NATO-länderna, även om man förstås eftersträvar så mycket samsyn som möjligt. Men att de 32 olika länderna kan ha helt olika uppfattningar om internationella frågor, det kan var och en se som följer internationell debatt. För oss socialdemokrater är det självklart. NATO-medlemskapet får inte innebära att Sverige tystnar i utrikespolitiken. Sverige ska fortsätta stå upp för allt det som vi stått upp för i decennier. Vi ska vara en stark röst för folkrätten. Vi ska vara en stark röst för mänskliga rättigheter. Vi ska vara en stark röst för internationell solidaritet. 1%-målet i biståndet ska åter. Vi ska vara en stark röst för kvinnors och flickors rättigheter. Vi ska vara en stark röst för fredsbyggande och konfliktförebyggande arbete. Vi ska vara en stark röst för ömsesidig kärnvapennedrustning. Och det är viktigt det här. När ett land kränker mänskliga rättigheter, undergräver rättsstaten, bryter mot folkrätten, äventyrar freden, då måste Sverige kunna kritisera det även om det skulle gälla ett annat NATO-land. Ett medlemskap i NATO innebär inte att ett land ger upp sin röst i utrikespolitiken, och det ska det heller inte göra för Sveriges del. Herr talman, Sverige blir nu säkrare och NATO blir starkare. Anslutningsprocessen är slut, men det är nu som det riktiga arbetet börjar. Sverige ska vara en aktiv och konstruktiv medlem i försvarsalliansen. Nu börjar det omfattande arbetet med att integreras i NATO-strukturen, och vi socialdemokrater ser fram emot ett brett blocköverskridande samarbete kring det. Sverige ska, tillsammans med andra länder i vårt närområde, såsom Norden och Baltikum, fördjupa vårt försvarssamarbete så att det blir så gott som sömlöst. Ett gemensamt försvar för norra Europa som blir så starkt att ingen angripare ens kan överväga att anfalla oss. Så säkrar vi, herr talman, bäst Sveriges fred, frihet och oberoende i en ny tid. Tack.